För att vi ska till, alltså, drömdestination. Så jag ska ta med mig min fjol. Vad är det för en dag? Det är ingen vanlig dag. Nej. Men det är... Vad är det för en dag? Det är ingen vanlig dag. Det är ingen vanlig dag, för det är Amalis födelsedag. Hurra, hurra, hurra. Hej och välkommen till en ny vlogg. Det är Amalis födelsedag, min flickväns födelsedag, min stora kärleks födelsedag. Och jag är på kontoret nu och känner mig lite som den sämsta flickvännen på jorden. För att i morse då, så här, både jag och Amalis har lite speciell relation till våra födelsedagar. Det är lite ångestladdat av olika anledningar. Men jag tror att många kan relatera till det. Man blir typ lite som ett barn på sin födelsedag. Och man försöker göra det till en liksom inte så stor grej varje år. Men ändå är det som att man bara, varför är jag typ ledsen? Inte för att man är ledsen, men det är vår första födelsedag. Eller första födelsedagen då hon fyller år i vår relation. Gud vad dålig mening. Ni fattar vad jag menar. Så att I need to show up. Och det har jag typ inte gjort. Alltså jag satte på happy birthday. När vi precis hade vaknat, jag gjorde äggröra, mackor och kaffe till henne. Och sen behövde jag gå till jobbet. Nu är jag här. Och alltså jag behöver faktiskt leverera. Det är hennes första födelsedag som jag är med och firar. Så att, little does she know. Jag har bokat hotellrum på Hotell Rut. Som jag fått rekommendera från Filippa som älskar Hotell Rut. Så att vi har bokat en svit där. Eller jag har, hon har ingen aning. Och jag ska bara jobba klart, sen ska jag åka dit. Jag ska fixa i ordning jättefint på rummet. Kanske köpa lite blommor, hennes favoritsnacks. Och sen ska jag göra mig i ordning för att överraska henne med en kväll. För att början på, alltså det är ju svårt när man förlorar mitt i veckan. För hon måste jobba och jag måste jobba. Så dagen är lite vad den är. Jag har sett henne och fråga om jag får paxa henne från de här 4:30. Så fram till 4:30 så ska jag ha fixat allting. Och sen ikväll ska hon få sin present. Jag har liksom inte nämnt någonting om några formplaner eller present för henne. Så jag tror att hon tror att det här är typ allt. Jag är typ nervös, men jag är väldigt taggad. Jag har också bokat bord på ett Korean barbecue ställe. Som jag har fått rekommendera. Där man så här steker sin egna mat. Man sitter liksom, jag tror man sitter i ett bås. Och sen så får man liksom, ja. Det kommer vi få se. Ni kommer få följa med idag. Och vi får se hur mycket jag filmar. Men jag behöver ert stöd i det här. För att det är lite nervöst. Men jag tänker att vi åker hem. Jag hämtar allt som behövs till hotellet. Och sen börjar vi preppa för Amalis födelsedagskväll. Okej, nu har vi checkat in. Ska vi bara se hur rummet ser ut. Vi har aldrig bott här innan. Det är väldigt nyfiken. Oh wow! Gud vad fint! Gud, jag är verkligen besatt av det här rummet, det är så fint. Och ut genom fönstret ser det typ ut som Paris. Men innan jag gör mig för bekväm här så ska jag springa ut och köpa blommor. För att som ni alla vet så är jag extremt bortskämd med blommor när det kommer till min flickvän. Jag vet inte om jag någonsin köpt blommor till henne. Så nu ska hon få sina blommor. Och hon älskar semlor, så jag ska försöka hitta en semla och lite ljus. Och sen ska vi börja fixa oss. Ta på dig något fint och sen ska jag skicka en taxi till dig. Älskar ju Camilla Hamid och hon älskar semlor, så jag har fixat så att Camilla personligen kommer hit till Hotell Rut där vi ska bo i natt med en semla och en liten grattislapp. Här har vi henne. Oh my god. Hi.
Här har vi påsen från Camilla. Så det är en vaniljsemla och en vanlig semla. Och sen här i har inte jag ens... Oh my god. Det är liksom brownies och kakor. Alltså man går dör. Och sen har Camilla skrivit en liten lapp. Grattis på födelsedagen. Och så på marokkanska. Alltså det doftar så gott i den här påsen. Men jag var också på i matbutiken och köpte lite favoritsnacks. Som jag vet att hon älskar. Så givetvis, alltså vi båda dör för Pepsi Max. Och så köpte jag lite juice som jag kan sätta i semlan. Och sen så har jag den här stora, stora buketten blommor. Så nu är det bara för mig att fixa i ordning mig. Och jag måste tvätta mitt hår. Så att det ska vi börja med att göra så det hinner torka. Men jag vill bara snabbt tipsa er om mina favoritprodukter när det kommer till shampoo och balsam. Från The Every. Och jag vet att ni vet att jag älskar de produkterna för att jag pratat om dem innan. De har satt ihop ett kit med mina favoritprodukter. Och jag ska visa er deras volume set som är så jävla bra. Alltså deras shampoo är som steroider för min volym. Alltså det ger så sjuk volym. Och jag har väldigt så här skandinaviskt hår som ganska enkelt lägger sig platt och livlöst. Men med de här produkterna så räddar det mitt hår. Okej, så jag ska ta ut min tofs. Så ska ni få en riktig före och efter sekvens. Okej, nu har jag fönat mitt hår. Och alltså volymen man får is crazy. Men om man vill ha extra volym, som jag vill för att det är date night, så använder jag deras volumizing dry shampoo i mitt hårbotten. Och den gör liksom så att du får ännu mer volym, men det känns fortfarande fräscht. Så skaka den. Och sen så lägger jag den i så här sektioner i mitt hår. Och så andra sidan. Och sen så masserar du. Jag är besatt. Det känns som att jag har en peruk på mig. Och sen så använder jag deras hair oil. Den är återfuktande men inte tung. Och doftar så gott. Och den ger så fin glans. Okej, nu ska jag bara fixa mig färdigt för date night. Och sen ska jag överraska Manny med att skicka henne i en taxi hit. Och ska jag säga till dem i det fall att skicka upp henne till rum 214. Nu är jag Manny på väg hit och jag ska då ge henne först en date night. Vi ska gå och dricka vin, dricka drinkar, sen ska vi äta mat och sen ska vi tillbaka hit på hotellet och då ska hon få sin födelsedagspresent. Och det inleds med en introduktion som jag har förberett här. Så en liten presentation. Idag är det min flickvänns födelsedag. Nej, vad fan. Bra att vi gjorde det här innan. Fucking hell. Ah, jag måste. Idag är min flickvänns födelsedag. Den 7 april 2023 fick jag gosa dig tillsammans för första gången. Det var då jag var, eller hon var mitt hemsläpp. Den första tiden med dig var som i en film. Och sen är det lite smygvideos på oss när vi, alltså literally, det här är liksom första veckan av att vi började dejta. Som jag sparat bilder. Och sen står det: jag längtar efter att få skapa minnen med dig för alltid. Så, gissa vart vi ska. Första ledtråden. Andra ledtråden. Nu börjar det bli varmare. Och sista ledtråden. Och hon är besatt av anime. För att vi ska till Japan. Alltså drömdestination. Så jag ska ta med Amani till Japan den 7 april för att fira att vi har, det är inte ett år officiellt, men det är ett år från det att vi sov ihop första gången. Så 4 dagar i Tokyo och sen ska vi vidare till nästa destination. Ledtråd, Amani till Amami. Då har jag hittat att det finns en ö som heter Amami Island. Som är alltså en paradisö. Och man kan tydligen surfa där. Och så ska jag liksom,
Ja. Snipp, snapp, slut. Ja, det var det. Och sen ska hon bara, oh my god, älskling, vi får se hennes reaktion sen. Gud, jag var skitnervös. Det här är hennes födelsedagspresent och nu är hon på väg hit. Så jag ska kicka ut dig. Jag får inte vara med. Och nu kör vi. Lycka till tjejen. Visst är den fina? Fin. Det är inte 10 röda. Men det är 10. Vet du vad vita rosa står för? Förlåtelse. Jag vet inte vad jag ville be om ursäkt. Men det är också lite aprikos. Det är... Gud, den var typ tung. Ja, det kommer kanske tippa över. En önskan? Du fick bara en. Okej. Okay. Eftersom att det... Ja, du ser. Du ser inte ännu. Eftersom att det är min dag så är det jag som pratar, jag som filmar. Här har vi lite drinkar. Det där är Alice. Det där är min. Vi ska halsa. Och sen ska vi gå till nästa ställe. Jag vill inte säga något, vi ser var vi är. Nu är vi på en koreansk restaurang. Och här har de byggt en kolgrill på bordet så att man kan liksom grilla sin egen mat. Så jag och Alice ska laga på restaurang. That's crazy. Så här. Så där har vi beställt kött som ska stekas. Vi har en öl till mig. Och en Pepsi Max till tjejen. Jag sa att jag är ute på middag med min pojkvän. Någon mer som fyller år här? Amani trodde vad det hände. Vad sa du? Jag sa att jag hade fått panik och började gråta om det var till mig. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Idag är det min flickvänns födelsedag. Nu några videos här och vi blev liksom inte vänta på att det skulle bli klar. Det bara, vi har liksom sammanställt vår relation. Okej. Men vi ska inte ta slides i förväg. Ja. Första sliden. Men jag vill se vin. Ja, givetvis. Just den biten. När vi kickade boll för första gången. Vad verkar det igen? Alltså jag kollar på de här bilderna. Eller jag kollar, alltså vi har varit tillsammans efter veckan. Alltså jag var tillsammans med det mentally. Den 7 april fick jag godsägare tillsammans för första gången. Var det 7 april? Okej, ge vi. På lounge. Den första tiden med dig var som i en film. Det här är de första dagarna. Det här är den första smygbilden i telefon. Det är jag. Jag och du. Här var du jättesvår. Du är så skitsig. Varför jag vill vara tillsammans här? Det är så sjukt tanke att se, alltså tänker jag, vart vi var då och vart vi nu. Ja. Alltså man hade ju ingen aning. Nej, hon hade ingen aning. Och så att vi kramade sådär efter första natten. Jag var besatt av dig, snälla. Alltså den här tjejen ska inte släppa taget, alltså ens en sekund. Mind you, jag har också släpat dig hem från rummet. Alltså ingen skam. Jag längtar efter att få skapa mina bebis. Så gissa vart vi ska. Oj, okej.
finns såna i vårt läge. Första stoppet. Okej, så 4 dagar i Tokyo. What? Jag ska liksom vidare till nästa destination. Det är från Amami till Amami. Jag fattar inte. Jag vill inte. Ja! Vi ska till mig! Vi går inte till my house. Helt sjukt! Var är Amami Island? Ja. Amami Island is an archipelago in the Satsuman Island, which is part of the Ryukyu Islands and the southwest. Du har ingen aning, det är jag bara. Ja, tack. It's Amami! Nu var vi såhär. Och 6 dagar på Amami Island. Så, först. That's crazy! And then. Jag älskar dig. Va? Och sen. Nej, men... Kolla. It's already too much. We're galen, baby. Wow, baby. Men vi ska också åka. Why not, baby? Because... Oh, my gosh.